Uppgift nummer 20. Diagrammet visar resultatet från ett stickprov. Stickprovet anger antalet timmar en person sov per natt under en period av 15 nätter. Värdena i stickprovet nedan är angivna i storleksordning. Två värden har ersätts med x respektive y. Så har vi ju vilka värden är x och y motiverar ditt svar. Så för x är det enkelt att se. Därför den minsta ser vi här ju. Så det måste vara den här. Så jag skriver här x är lika med 3. Motiveringen. Och enligt logarithmet då. Är det ska vara det minsta. Värde är 3. Och det måste vara det första värdet där. Det måste vara 3 också. Däremot y så har jag ju. Den här i mitten här är medianen. Som jag tittar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den här är medianen. Det är också den är medianen. Så i måste vara 7. Därför att 7 är medianen.